Speriamo. Jag trodde inte jag skulle klara det. God bless America.
Okej, det där var dåligt. Vi kommer klara det. Vi klarar den. Här ser jag inte, så den vet jag inte om jag kommer klara. Kom igen. Okej. Det där är bra. Det där är bra. Det där är bra. En, två, tre. Ui. Sen går vi tillbaks. Ja, upp. En ganska bra run. Det där var fan inte värt det. Oj, jag hatar det där. Fan! Hatar den här fucking banan. Fan, vilken stor fucking time loss. Vi kan fortfarande vinna. Fokusera på nuet. Yeah.
I'm just too fast. Okay. Det är bara en liten. Och vi fick faktiskt en perfekt RNG så. Jättebra tid där. Okej, vi jobbar mot den. Pallar inte missa den. Okej. Okay. Ah! Slow shit.